Äkkiä rikko soitin tää loppuna. Täällä parasit. Gudaskinen. Se tropo. Nej men han är här borta där, kan här liksom. Var är han? Det här. Det är en random car. Vad var där nu? Oh, varför? Ingen av oss döda, vi bara överlevde. Det var bara han som döda. Uhelg, han har begynt å skyte med meg. Vet jeg vel på. Jeg sverger dette er modded, se så mange mot. Det er modded. There's no way dette er in-game. Jo, det er faktisk en challenge-greie.